Den här videon är inte riktad specifikt till barn under 13 år. Om du undrar vad det betyder så läs beskrivningen under videon. Tack för att du tittar! Hej kompisar! Hej hej! Vi har precis loggat in. Jag har inte ens läst nyheterna än. För att inte jag heller. Sitta uppe när jag... Så jag tänker vi ska kolla på dem. Jag kan kika lite snabbt. Ja, det får du jättegärna göra. För de var regnbågsfestivalen kommer tillbaka. Oh. Vill du att jag ska läsa? Det får du gärna göra. Regnbågsfestivalen kommer tillbaka. Och den är här i 2 veckor. Okej. Okay. Nej. Nej. Jag är tillbaka med 2 fullspäckade veckor som du kan ha kul med i de nästa 4 veckorna. Va? Jaha, så det kommer typ 2 veckor med content och sen så kommer det vara 4 veckor totalt som man ska hinna göra. Jag antar det. Det är så jag uppfattar det, men... magiska hästar, Prisma och Tenebri. Hebebi. Har kommit. De kostar 975 starcoins. Mm. Och de kommer vara tillgängliga till 5 juli. Aha. Eller Prisma var lite billigare och kostade bara 900 starcoins. Oh, det är billigt, då är det bäst att slå till. Och sen så är det magiska husdjur och det är 2 korpar. Mm. Sen står det en värld ovanför molnen. Mika Stoneground är tillbaka med sin luftballong. Denna unga äventyrare är mest känd för sina resor med den mytuppspunna platsen som kallas Månriket. Och nu är hon tillbaka på Jorvik för att ta med dig dit. En mörk närvaro i Månriket. Allt är inte bara lek och skoj. De levande färgerna försvinner. Och det gjorde de väl förra året också? Jag vet att det var så många som hade problem att se vissa färger. Som hade jättemycket problem med de här uppdragen. Och jag hoppades på att de skulle ta till sig den kritiken de fick. Men det verkar de ju inte ha gjort då. Nej. Och det ryktas som en mörkerryttare har spolat bort regnbågens alla färger. Och det är bara du som kan få tillbaka dem. Jag är den utvalda. Ja. Och du också då. Och sen så har de gjort en liten lista på vad man kan göra i Molnriket. Mm-hmm. Och man kan göra det roliga och utmanande regnbågsracet är tillbaka. Vill du se ut som en riktig äventyrare? Du hittar en del regnbågsutrustning från tidigare års regnbågsfestival. Tillsammans med 2 set som finns att köpa för sommarpoletter i moln... Oh. Sommarpoletter i Molnrikets butik. Jaha. Okej, okay. Ska vi kunna börja samla poletter nu? Eller kan vi använda de som har varit sedan tidigare, tror du? Anta det är de sen tidigare. För det har väl inte kommit någonting nu där vi kan... Eller det får vi väl veta när vi börjar gå dit, antar jag. Du kan få ett ytterligare sätt genom att jaga regnbågar i regnbågsjakten. Har du någonsin testat att hoppa på en studsiga... På studsiga moln? Prova det genom att hoppa på de små muffinsmolnen. Muffinsmoln, alltså det var det gulligaste. Ja. Mika tappade viktig utrustning bland molnen. Pico skulle älska att få följa med och leta rätt på utrustningen. Mm. Han hjälper dig genom att tala om när du är i närheten av ett föremål. Prata med Mika när du har hittat alla 7 föremålen för att få ett regnbågsfragment. Okay. Det är inte det enda Mika har förlorat. Hitta 2 av Mikas reseanteckningar som är gömda i lägret. Har du sett det lilla gyllene molnet vid en av regnbågsbroarna? Det gyllene molnet kommer att sprida guldfärgade häskor över hela området och du kan samla som du kan samla in en gång om dagen. Samla den för en stor häst-XP-bonus. Varje dag kommer du hitta ett sorgset litet regnmoln som behöver hjälp med att samla ihop sina vänner och skicka tillbaka dem till hem till molnriket. Molnet hittar du bredvid klippan utanför Molnriket nära Mikas luftballong. Och det var väl det nya också som kom förra året, har jag för mig. Vi har ett utropstecken bakom oss. Vill du gå och titta på det? Ja, det är mer. Jaha, okej. Okay. Mika stannar till den 5 juli. När hon reser från Jörvik i sin luftballong. Vill du vila en stund med dina vänner med den häftigaste utsikten någonsin? Ta med några vänner till de nya picknickplatserna bland molnen. Regnbågsjakten.
får vi en liten förklaring till här också. En regnbåge föds och pysslingen Sean kommer fram vid regnbågens slut. Det här är en aktivitet du kan spela om och om igen som återuppstår var 30:e minut på olika platser runt om Jorvik. Aktiviteten innehåller ett minispel för varje skatthög som hittas runt pysslingen. Ju bättre du är på minispelet desto mer belöning får du. Spelare kan byta guldpengar mot belöningar, men en gång om dagen kan det också bytas in till sommarpoletter. Aha, okej. Okay. Och sen så är det regnbågsparad och stranddiskot är tillbaka. Och det är Bobcat som fixar det. Det finns ett nytt föremål i bonusbutiken. Oh, ja, det kan vi titta på innan vi går vidare. Ja, och nästa vecka så står det att regnbågsfestivalen fortsätter med en ny halkitävling. Oj, alltså sjukt mycket. Är det ännu mer? Eller är det nej, nu? Det där var jag lite vill sammanfattat, men det var mycket text. Bra läst. Men det känns som det kom jättemycket. Jag ska titta i bonusbutiken. Lifetime-shoppen. Det där är typ det första jag verkligen har gillat av det här sättet. Jag tycker inte illa om det, det är bara att jag vet inte riktigt när jag ska använda det. Där plockar vi hem. Jag låter det ligga för att min ryggsäck mår ju inte så bra efter ridlägerspackningen. Det är en pant här. Har du lagt den här? Nej. Det var säkert Kenny när de var och klottrade på stallet. Men alltså hur fint ändå. Jättefint. Ska vi... Det är ett utropstecken där, ja. Som ja, det är en groda. Oj, som en liten groda. Nej. Oj! Grodan tittar på dig med stora runda ögon. Den verkar vara helt vilsen och ensam. Nej, men du kan bo hos mig. Vänta, den här lilla killen känner jag igen. Vem är den här lilla grodan? Den lilla grodan är Olivia. Nej, det är Pico. Det är Pico! Alltså, så söt. Med sin lilla mössa. Snälla ta mig tillbaka till Mikas luftballong i närheten av Doyles kyrka. Okej. Okay. När ska vi få en groda med en liten mössa på huvudet? Lite så. Alltså, man kunde ju köpa grodor förr. Jag tror man tagit bort dem. Ja. Och men de hade ingen liten mössa. Men alltså jag älskar det här med regnbågsflaggorna och... Det är så mycket färg i spelet helt plötsligt. Ja. Kom igen, Olivia. Jag springer. Jag ser inte dig. Vänta, jag kan inte vrida. Där var du. Jag hade ställt min dricka precis så att jag hörde jag klonka i den med datormusen. Nej. Det är så klång. Det är så klång. Var är de nya hästarna förresten? Är de i Molnriket eller stod de där vid Morland? Jag tittade inte när vi sprang förbi. Där är hon. Hästarna kan köpas i Molnriket. Ah, okay. En groda i nöd där jag antar att vi är på. Pico, där är du. Jag har letat överallt efter dig. Jag skulle precis lyfta, men kunde inte resa iväg utan Pico. Tack för att du tog tillbaka honom till mig, Hailey. Och Hailey. Jag tog den här hästen, för jag lämnade faktiskt klart min Shire som du valde åt mig igår kväll. Jaha. För jag tänkte, jag vill ha den här hästen för att den behöver levlas mer. Vad skulle du säga om jag berättar att det finns andra världar utöver den du känner till? Nya platser att upptäcka bortom horisonten. Det är sant! Förlåt, jag blir så himla ivrig. Har du rest upp till Molnriket med mig förut? Ja. Vi har det. Jag åker nu, hej då. Adjö. Oj. Ja, oj. Det här är väl kanske inte jättebra. Om man har svårt att se färger. Och det är ju typ ont i ögonen, helt ärligt. Mm, det är inte så nice. Välkommen till baslägret Zenit. Kul att du kunde ta dig hit. Och du tog med dig din häst också. Det är bra, det händer rätt mycket skumma saker här uppe bland molnen. Och det bästa sättet att uppleva dem på är från hästryggen. Vi skulle till och med kunna göra en kul tävling av våra upptäcktsvärdar. Ha det roligt bland molnen du järva upptäcker och se upp var du sätter fötter och hovar. Det är långt till marken. Du är säkert precis lika chockad som jag över att se att all färg försvunnit från molnriket. Ja. Vad fint. Det ser nästan lite obehagligt ut när det inte är några färger. Ja. Åh, där är hästarna. Åh. Häromdagen var det lika färgglatt och levande som vanligt. Och sen bara puff, plötsligt såg allt
ganska sorgset och kusligt ut. Det är som när det blir vinter i Sverige. Ja. Det måste finnas något vi kan göra för att få tillbaka färgen. Alltså det är ju inte som att vi bara kan gå till färgbutiken, men vi borde försöka fixa det, eller hur, Hailey? Och Hailey. Oj, nu får jag... Månrikets öde vilar i våra händer. Ja, men kan du bara ge oss ett uppdrag då? Jag har en idé. Jag hittade ett konstigt föremål som kanske kan vara till hjälp. Jag gick igenom min utforskningsutrustning och hittade det här. Jag har aldrig sett något liknande, även om det påminner lite om en kristall eller prisma. Det kan finnas ett samband mellan det här föremålet och den märkliga händelsen i riket. Hailey och Hailey, tror ni att vi kan använda det på något sätt för att få tillbaka färgerna i riket? Ja. Jag tror det med. Ni kanske vill ta en närmare titt? Vad ska vi titta på? Jag kan bara titta på... Här glittrar det vid grodan typ. Oj, Pico tittar förväntansfullt. Nej, men jag... Nästan Pico, inte nu. Nej, men det känns farligt nu, Pico. Det var ju bara Pico som glittrade. Vad ska vi... Nej, men här är ju någonting. Ja, där. Det här... Alltså, man borde kunna dölja andra spelare här. Det här kommer ju bli kaos. Och klockan är bara 11:15 när vi spelar in där, liksom. Dock så har de ju satt henne på en plattform. Det hade de ju inte gjort förra året. Jag det här, minns alltså, att det var så svårt. Jag tyckte ändå det var... Alltså, även om det var irriterande så var det ändå ganska nice. För att för efter uppdateringen med UI så blev det ju en bugg att man inte kunde klicka på ryttare. Eller du kunde det, men du fick inte upp deras namn. Ja. Men vi klickar här. Det ser magiskt ut. Ska jag plocka upp det? Ja. Oj, vad är det som händer? Vad får vi? Jag tror grön kommer tillbaka först. Blå. Gul? Det var gul. Ja, ah, nu ser man ju att det är uppdrag i alla fall. Ja. Hur gjorde du det där? Men ännu viktigare, färgen gul är tillbaka. Jag kan knappt fatta att du lyckades få tillbaka en av färgerna. Jag vet inte exakt hur det gick till. Men vi kan försöka lösa den lilla gåtan allt eftersom. Nu vet vi åtminstone var vi ska börja. Eftersom det här föremålet återställer en av färgerna tycker jag att vi ska kalla dem regnbågsfragment. Regnbågen har 7 färger. Så jag är säker på att vi kan hitta 6 till. Du borde försöka leta efter dem. Du hittar dem säkert medan du provar på några av aktiviteterna här i Månriket. Jag vet inte varför det är så svårt att läsa idag. Några av dem kan finnas nere i Jorvik, så det kan finnas en poäng med att kolla där också. Jag måste stanna här, men eftersom jag känner till området väldigt väl så kan jag försöka klura ut några platser där de kan finnas. Titta förbi mig senare om du vill veta vad jag kommit fram till. Säg till mig när du har hittat fler av de här regnbågsfragmenten så vi kan återställa alla färger. Du kan lämna fragmenten till mig ett och ett eller alla samtidigt. Okej. Okay. Oj, lycka till Molnriket, räkna med dig. Nu... Ska vi ta alla? Alltså vi tar väl alla och springer runt bara. Jag tar varför vädret så skumt. Det pågår något skumt i Jorvik. Det snör mitt i sommaren. Folk har beskrivit att de hör kuslig musik och känner sig onaturligt frusna. Kan du undersöka vad som ligger bakom det här bizarra vädermönstret? Yes. Hej, du är precis i tid. Jag har skrivit färdigt mina senaste reseanteckningar. Jag har velat dela mitt skrivande med världen ända sedan jag läste i min farbror Nicks reseanteckningar som beskrev hans äventyr runt Jorvik. Nu när jag reser runt ön här på mina egna äventyr så har jag börjat skriva om alla intressanta saker jag ser. Alltså jag har sån hicka. Skulle du vilja kika på mina anteckningar och berätta vad du tycker? Tack Hailey! Jag får aldrig säga vad jag tycker. Jag hoppas på att publicera dem en dag så att även människor utanför AE kan läsa och bli inspirerade att ge sig ut på egna äventyr. Hej Hailey, det verkar som jag tappade bort delar av min utrustning när jag forskade om de saknade färgerna. Kan du vara snäll och hjälpa mig att leta efter dem? Jag är säker på att de föll av när jag kom till Månriket så de borde inte vara så svåra att hitta. Är vi klara nu, Mika? Nej. Om det är till någon hjälp så var Pico med mig. Eller Pico kanske man ska säga. När föremålen försvann. Du borde ta med dig Pico. Jag tänker säga Pico. Det låter gulligare tycker jag. Ja. Han kanske kan hjälpa dig att hitta föremålen. Han nickar ivrigt. Kan inte du göra grodrösten om jag läser Mika? Jag råkar dubbelklicka. Jaha. Han nickar ivrigt i alla fall. Då gör han ju ingen röst. Tusen tack. Vi hoppas att du kan hitta några regnbågsfragmenten också. Va?
Nej men alltså du är så taskig, var du har gått iväg och tittat? Jag har pikor på huvudet. Nej. För jag bad honom följa med mig och han sitter på mitt huvud nu. Och det här är så gulligt. Åh. Alltså, jag önskar så mycket att vi fick ha våra husdjur på det här sättet. Alltså typ att de satt på hästens rumpa. Eller typ på ens huvud. Jo. Det hade varit så gulligt. Det är väl Alice. Men jag antar att vi började leta efter fragment. Det är ingen mening med att vi tittar på hästarna när vi inte ser något. Nej. Eller utrustning. Alltså, det är ingen mening med att titta på någonting. Ska vi ta det här molnet? Ja. Oj, jag dubbelklickade istället för... Jag har väntat länge på en värdig tävlingsdeltagare. Jag kommer att ge din springare en belöning. Men bara om du slutför min utmaning. Jag kommer att sprida ut 40 gyllene hästskor över hela vårt majestätiska kungarike. Du får bara en chans att hitta och samla in dem allihopa idag. Om du misslyckas får du göra ett nytt försök imorgon. Är du redo, Hailey? Ja. Ja, men de här kan vi väl ta medan vi letar efter saker, eller? Det går ju, det verkar ju inte gå på tid, liksom. Ja, verkligen. Pling. Varför står det människor här uppe? Vad gör ni här uppe? Har ni något kul för er? Åh, den här är ju en... Åh! Pico tror att föremålet är väldigt nära nu. Alltså, ursäkta Olivia, det, jag uppskattar ju att du läser, men du läste inte med grodrösten. Pico tycker du är en äventyrare, precis som Mika. Nöjd. Ja, du är så duktig. Det här kommer vara lopp med tonen. Jag var inte beredd. Åh, en hästsko. Är du här bra? Var det inte någon som... Ursäkta, hallå? Jag är fast i ett moln. Hjälp Olivia. Nej. Du skrattar åt mig. Jag har inte skrattat åt dig. Fast jag skrattar med dig. Åh. Pico tror att föremålet är väldigt nära nu. Jag får inte komma fram. Pico tycker du är en äventyrare precis som Mika. Jag vet inte varför det är så roligt, men det är så roligt. Aj, nej. Hallå. Jag har 23 hästskor, 24. Hur många har du? 26. 25. Nu har jag 26. Hur många har du nu? 28, 29, 30. Nej, men hur har du fler än mig? Du har hittat någon. Oj, hitta ett regnbågsframment. Oh. Här är ett regnbågsframment att lämna till Mika. Okay. Nice. Men jag antar att vi lämnar in som, alltså, alla tillsammans sen, eller? Vad tycker ja, du jag tänker det också. Pico tror att föremålet är väldigt nära nu. Men, va? Va? Jaha. Där. Jag tycker att du är en väldigt duktig groda. Pico tycker att du är en äventyr, precis som Mika. Alltså, det där kommer vara sjukt irriterat att säga varje gång. Men jag... Oh! Oj! Upps. Åh, oh, de studsiga studsarna. Där är den också. Men jag har hittat en hästsko färre än vad du har gjort. Ja, det räckte att hoppa nära den. Oh. Men jag antar att vi fortsätter leta efter hästskor och fragment och saker och allt möjligt. Ja. Åh, hästen! Pico tror att föremålet är väldigt nära nu. Pico tycker du är en äventyrare precis som Mika. Kan jag kika? Åh, här kan jag kika. Hallå? Vad gjorde du? Jag kikade kikan. Du försvann genom jorden? Ja, det gjorde du också. Oj, när du kikade i kikan. Jag ska, tror inte vi ska kika i kikan med det. Mm. Andra hållet här. Andra hållet? Ja. Vi ska ta den. Jaha, jag såg inte att det var en wush wush där. Okej, nu åker vi tillsammans. Ska vi hålla handen? Oh. Nej, du åker utan mig. Okej. Oh, ja.
Jag tror att föremålet är väldigt nära nu. Mika, tycker du är en äventyrare precis som Mika? Alltså, det är den bästa grodan jag har hört. Jag har inte pratat med så många. Eller de har i alla fall inte svarat tillbaka. Så du har inte fått någon prins, är det det du säger? Nej. Jag nöjde mig med Magnus. Nej, säg inte honom vad jag sa. Jag tror att föremålet är väldigt nära nu. Vänta, var har du ett föremål? Jag är i vattnet. Ja. Ja. Pico är här. Här i vattnet är det. Ja. Pico tycker du är en äventyr, precis som Mika. Men nu är vi färdiga med den. Jag tror det. Då ska vi bara hitta hästskorna. Och om vi ska hitta fler regnbågsfragment. Men jag vet inte om alla är där nere liksom. Oj, här. Oj, här. Gick det visst att rida. Jag tycker det är lite tråkigt att man inte ser hur många hästskor man har. Ja, för innan man har samlat ja, liksom. Ja, precis. Kan man se det i sin logg typ? Mm. Alltså jag har ju en sko färre än vad du har. Du hittar ju en mer än mig. Och där uppe är det skor. Vi glömde, efter vi blev borsade, om vi springer upp på den här igen. Efter blev vi borsade, okej. Det är en fluga som vill vara i mitt ansikte. Jag vill inte det. Jag säger stopp min kropp, men han lyssnar inte. Han ska sitta på mig. Vill inte. Ja, du tänker vi ska hoppa på studs... Ja, vi måste studsa över, har jag för mig. 39, hjälp! 40. Så Olivia, jag är klar nu. Nu kommer jag tillbaka. Vad sa du? Jag kommer tillbaka nu, jag är färdig. Det är så viktigt. Tack. Oj, Malin. Alltså, min häst studsade bakåt 2 gånger. Så det var därför jag klippte, för jag blev arg. Vad säger Pico? Pico tror att föremålet är väldigt nära nu. Och Pico tycker att du är en äventyrare, precis som Mika. Han är så snäll, Pico. Okej, då lämnar vi in. För jag tror vi har gjort klart uppdragen som var här, va? Mm, tror det. Molngrejen lämnades ju in automatiskt när vi hade samlat 40. 7 av 7. Nice. Vilken tar du? Vi tar regnbågsfragment hittat, tror jag, först. Ja. Du hittade ett regnbågsfragment. Ja. Blå. Grön. För det stod grön. Jaha. Jag läste inte. Jag bara, hur kan jag drisa? Du skulle inte sagt något. Ska vi ta den hittad bland månen? Hittad bland månen. Hej Ann, har du hittat några av mina utrustningsföremål? Jajamän, allihopa. Va, har du lyckats hitta allt? Du är verkligen fantastisk, Hailey. Men jag har faktiskt inte bara suttit här och rullat tummarna medan du var borta. Jag lyckades hitta det här. Vad är det här? Här jag är har ett regnbågsfragment att lämna till Mika. Okej. Du hittade ett regnbågsfragment. Tänkte gissa, för du har redan läst. Den här gången var det röd, va? Orange. Ja. Jag tyckte det såg rött ut. Okej, nice. Men då har vi hittat dem. Då antar jag att vi ska... Nu börjar det bli lite skönare för ögonen. Ja. Ska vi försöka hitta fragment här uppe eller ska vi gå ner och leta? Jag vet inte. Jag funderar på om vi ska gå ner och leta. Ja. För det är ju bara där vi har... Oj, nu råkar jag... Åkte du utan mig? Nej, jag råkade gå in i globalkoppen. Mm. För alltså, jag fingrade varenda knapp. Jag älskar den här musiken. Du hittade en musiknot. Ja, ska vi leta efter dem kanske? Jag antar det, det var inget. Jag bara red in i en not. Ja, jag gjorde också det. Förra året stod hon ju här, tror hon gör det i år också. Ha drakhästen. Det ser så ut. Nej, hon är inte här. Men jag tror att vi måste följa. Ja, vi har på minimappen har vi en ring. Hitåt mot marknaden typ.
Yes. Jag tänkte att vi kunde fuska oss igenom och bara springa dit direkt. Nej. Hon skrattar som du gör när du är hia hia. Nej. Du säger att jag har täckskatt. Det har du inte, men när du är hia hia. När du hia hia dig och gör häxkonster i mitt stall. Nej, det är ju för att SSO buggar. Jag känner att vi är överallt och gör allt samtidigt. Men vi det missade regnbågen dock, tror jag. Den var nu vid hel, måste den ju varit, om den är varje halvtimme. Oh. Men då borde den ju vara uppe fortfarande. Vet inte. Ser jag ingen eller? Nej, jag ser inte heller någon. Oj, jag får ticka. Jag pratar med henne. Okej. Okay. Åh, toppen. Kolla vem som är här för att sabba min eländiga tillvaro. It's me. Jag heter Katja, men du kan kalla mig döden. Låt det här vara överstökat nu. Åh, det är ju bara du, Hailey. Jag är besviken. Varför tar du inte bara och vänder om när det går om och går tillbaka till vilket lyckligt stall du nu kommer ifrån? Om det inte är uppenbart så skulle jag vilja spela min fiol i den stillhet som bara ensamhet kan ge. Du kanske kan hitta någon annanstans att spela, eller här finns ingen plats för en mörkerryttare. Jag tror jag tar den där. Du kanske kan hitta någonstans att spela. Känner att jag vill inte reta upp henne. Intressant, jag trodde att Jorvik skulle vara en välkomnande plats. Va? Så du gillar oss helt plötsligt? Eller försöker du organisera en fiolkonsert? Fiolkonsert? Usch, nej. Men du kan inte tvinga mig härifrån. Det är ju inte som att jag dödar någon just nu. Du dödar stämningen. Du gör så att det snöar på sommaren. Snyggt, va? Kallt väder för att matcha mitt kalla, kalla hjärta. Jag blir ju inte direkt lycklig av att sabba en fest. Vem bryr sig om lycka förresten? Det gör faktiskt att jag känner mig tillfredsställd. Nöjd med mig själv? Ja, så är det nog. Har du stulit färgerna från molnriket? Alltså, Pico sitter där uppe och bara, hä? Vad pratar du om? Vad skulle jag med färger till? Jag föredrar en balanserad nordisk färgskala med neutrala gråtoner. Och usch, molnriket. Det sliska namnet räcker mer än väl för att hålla mig borta. Blä. Var det inte du? Jag kollar bara. Jag kollar bara. Kolla hur mycket du vill. Ser du några färger här? Tror du att jag någonsin har varit en liten solstråle som spridit glädje runt omkring mig? Låtsas inte att du känner mig, Hailey. Allt jag rör vid blir kallt, grått, till och med dör, oavsett om jag vill det eller inte. Vet hur det känns? Mäktigt, spännande, läskigt. Folk har kallat mig en förbannelse så länge jag kan minnas. Efter ett tag så sätter det sig igen. Jag sticker nu. Vänta, fixa det här vädret, Katja. Du kan fixa vädret själv, Hailey. Om du vill ha tillbaka solskenet är det bara att försöka förstöra mina isskärvor. Okej. Okay. Åh, hej! Hej! Alltså, jag har inte jättelångt kvar till nästa level ändå. Nice. En kristall. En kristall, ja. Uff, det är rätt kallt. Ja. Jag borde ändå gå upp i level ganska snart. Det beror på lite hur mycket uppdrag vi får och så. Ja. Och jag har 725 XP när jag går upp. Så det är bra att ta kvar. Jag har 110. Men det är så olika hur mycket XP vi får. Åh, jag har ett ögonblick med min häst. Oh. Bibi verkar ha lite ont i ryggen just nu. Det är för all... Tänk på att kolla så sadeln sitter bra. Vi kollar det under ridturen, tänker jag. Har du sett en regnbåge någonstans förresten? Nej, jag vet inte hur det ska se ut. Det kan ju vara att vi måste göra uppdrag för att det ska låsas upp med... För sig. Jag tänker att vi satsar inte på den just nu. Men alltså... Kristallerna försvinner ju om man är för långsam. Jag har en kvar.
Jag är färdig. Men alltså, Bibi, vad gör du? Tvärnitar när vi ska springa upp för en liten backe. Så. Jag hoppas inte min mick tar upp det, men de har börjat köra med maskiner utanför mig igen. Och det... Jag har inte hört något än så länge. Nej. Nu ska vi se. Okej, du vinner den här gången. Nu får det räcka med umgänge. Har du så kul med att lösa dina obetydliga små problem? Jag drar. Okej. Ett engångsfragment. Ja! Ska vi se om vi hittar det där lilla molnet också? Ja. Förra året så var det ju nedanför här borta. Men det är där en regnbåge. Ska vi springa till den? Vi borde ju hinna. För att, har det inte varit så att de har varit kvar i typ 20 minuter för? Ja, jag tror det. Var är den då? Jag ser inte. Alltså det ser ut som att den kan vara vid typ Birks. Eller kanske Star Trek. Nej, Ranchen. Den är vid Ranchen tror jag. Ja. Jag har... Vänta, mitt hemställ är ju... Vi får pinta. Det hade typ gått lika fort att springa med en stund samma. Jag känner att jag litar så mycket mer på Star Stable nu än vad jag gjorde för några år sedan. För då vågar jag inte göra någonting utan att ha lämnat in uppdrag. Ja, men det var väl det här med fatal och fatal sånt. Fatal error var en sak. Nu var det här med... Star Shine Ranch ska vi till. Alfabetet. Ja, det är så svårt just i Star Stable. Var är den då? Eller såg jag helt fel? Det kändes som den skulle vara här. Här är Sean. Precis när man kommer ut från transporten. Jag vände på mig. Jag tittade åt andra hållet och såg ingenting. Och så, hur missar jag honom ens? Okej, nu ska vi se. Blurf. Vem är du? Mitt guld. Du sett. Pluff. Regnbåge trasig. Regnbåge hela tiden kraschar. Mitt guld åt alla håll flyga. Försöka. Människa letar guld, ja. Människa hittar guld, ge mig i present, låter bra. Regnbågsguld, svårt att fånga, måste göra rätt, inte för snabb, inte för långsam vara. Svårt det är, men min gåva värd det är. Mig vänta här, regnbåge flyttar, jag flyttar, människa mig igen hitta. Knishpeff. Okej. Okay. Okay. Vi ska leta jordhögar då. Här var det glitter. Alltså jag hoppar av min häst. Du får stanna här, Bibi. Jag orkar inte hoppa av och på. Pico får följa med däremot. Brum, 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 brum. Du hittade 10 bitar regnbågsguld. Suveränt. Nej, hallå? Hur många jordhögar är det man brukar... Jag har ingen aning. Jag 10 totalt. Så det är 10 höga totalt man ska hitta. Jag ångrar mitt val av att lämna min häst lite nu. Men jag såg att det var en inne i paddocken. Eller arenan, eller vad vi ska kalla det. Där borta är det. Ja, det är en utanför hemstallet också. Mm. Eller jag har det, jag vet inte om jag de är på samma. Jag tror inte de är på samma för alla. För att jag såg spelare sitta på ställen där jag inte kunde sitta och gräva. Där tycker jag ändå är skönt att de har lagt upp en text att man har si och så många platser kvar att leta på. Men alltså varför får jag bara 7? Jag klickar ju på den. Det kan jag inte svara på. Jag hämtar Bibi igen. För ja, men det tanken var ju hopplöst väl... när man inte hittade... Alltså när man inte visste hur många man hade tagit. Ja. För jag tänker... Det är väl inte... Sommarfestivalen har väl inte... Nej. Börjat än... Nej. Igen heller. Nu låter det lite, men det är när du pratar bara. Ja. Men jag fattar inte varför de inte bara gör klart. För det känns ju verkligen som att de gräver upp och gräver igen. Och så gräver de upp igen. Typ. Ja, jag trodde de skulle vara helt klara. För de har ju liksom asfalterat om. Eller vad man ska säga. Men så är de här igen och pillar. Jag är fruktansvärt less på det. Ja, jag förstår det. Men det är så irriterande när det är precis utanför också. Man liksom inte kan undgå det. Nej. Men det tar liksom bara upp ibland. Men hoppar jag av hästen automatiskt så är det...
Jag gillar ändå att det är en grej nu. Sen vet jag inte hur långt området sträcker sig riktigt. Nej, så det känns lite otydligt. Och där ligger du och gräver. Ja. Men alltså, jag får inte många guld. Kan jag få hoppa upp på hästen, tack? Där sitter du och gräver. Ja. Putt! Du är över mig! Nej, jag puttar dig! Det är bättre faktiskt. Åh nej, jag fick bara 9. Ja. Jag hade en perfect streak där jag bara hade fått 10. Men jag var jättedålig på det här. Jag tycker liksom jag klickar på rätt ställe, men sen så bara nej. Och här var det en jordishög. Ah, ja. Jag tänker att jag lär ju ha tid på mig att samla de här, så det är väl inte så akut att hitta alla på en gång. Nu är jag 40 guld i min... Eller regnbågsfragmentsguld. Nej, regnbågsguld i min väska. Så. 5 platser kvar. Nej, men titta, jag hittat ett litet föl, men jag tar det på vägen. Nej, men titta. Fölis. Jag tar med fölis tillbaka. Alltså, jag både räddar regnbågen och föl. Du är en sån hjälte. Mm. 4 jordhögar kvar att hitta. Oj, nu hoppade jag in på dansbanan. Där fick man inte vara. Du är så vild. Jag undrar om man måste hitta alla innan man kan lämna in till honom, eller om man ska lämna in ett visst antal. Eller förstår du, jag menar om man måste gräva alla högar? Jag vet inte. Ja, nu fick jag 5. Jag var fruktansvärt dålig på det här. Jag tror ju att jag har regnbågsguld kvar i garderoben. Kanske, jag vet inte. Ja. Jag vet inte om jag har det helt enkelt. Jag minns inte om jag farmade förra året. Oj. Jag är dålig på det här. Var är jorden? Ja, du. Där, jag borde ha 3 jorden. Kvar. 3, ja. Har jag 3 stycken kvar. Det känns ändå som att det är ett ganska... Åh, oh, hej! Stort område. Ja. Jag hoppar över din häst. Såg du? Åh. Oh. Men det är lite det jag stör mig på. För jag hade velat få en cirkel. Ah, när man startar. Ja, bara så man vet lite hur... Hur det ser ut, eller vad man ska säga. För det, man vet inte om man ska springa upp till Figge eller om man bara ska hålla sig här. Oj, där var det en jordhög också. Vi har inte ens tittat på de nya hästarna än, men det kändes ovärt när vi inte kan se färgen ordentligt, tycker jag. Ja, vi har ju inte tittat i butikerna heller. Nej. Men det är ju som sagt, det är ju roligare om vi kan titta på färgen och faktiskt se hur det ska se ut, eller vad man ska säga. Vad säger du av det lilla du har sett? Blir det någon hästköp idag? Kanske... Nej, jag har inte Starcoins förresten. Nej, men... kanske... Appalosan om jag skulle köpa någon. Men jag har jättesvårt för den Djurvikiska urhästen. Ja. Alltså den har vuxit på mig, helt ärligt. Den har krympt för mig mer och mer. Nej, men alltså i början jag typ var så här, alltså jag tror att det jag hade svårt för var att det inte fanns några så här vanliga hästfärger typ. Men sen, jag tror att det var när de Halloween-hästarna kom. För de kom ju igen i den modellen ett år. Förra året, va? Då var det en där som var väldigt ljus. Och den tyckte jag väldigt mycket om. Och sen så har jag liksom börjat så här, ja, men det är liksom inte min favoritras, men jag tycker ändå de är gulliga liksom. Men va?
Va? Behöver jag 60 regnbågsguld för att byta in? Va? Det ökar nog för varje gång man byter in. Men alltså jag hittar inte den sista här. Min sista jordhög. Jag säkert sprungit förbi dem. Tror du han försvinner vid 20 över? Så har det väl varit innan, va? Jag ska inte plocka blommor, jag har inte plats för blommor. Jag skulle tro det. Jag vill gå och titta innan han försvinner. För jag tror att jag har i väsk... Eller i garderoben nämligen. Hopp i det. Får man se vad man kan byta in till? Eller är det bara... Nej, det är hemligt. Nej. Jag har fått ett par... näthandskar. Lättare guld. Ja, jag tog gåva. Så jag har fått ett par näthandskar och tre stycken... Sommarpoletter. Jag tror att jag har sådana i garderoben. Jag ska kolla om jag har regnbågsguld sen. Men alltså jag... Den sista jordhögen, jag har ingen aning om vad den kan vara. Jag trodde det var en ko som låg där, men det var en spelare som hade svart och vitt på sig. Han var precis som spelare för en ko. Nej. Jag hoppas inte lät. Jag tycker det är lite oklart hur långt bort den kan vara. Ja, jag hittade den upp bakom trädet vid den här, ska man säga. Uppe bakom geiten. Trädet? Va? Ja, där det kan finnas djur ibland. Ja, där var jag också. Det var där jag hoppade över dig. Nej, alltså ännu längre upp. Ännu längre upp? Ja. Men nu är ju klockan strax 20 över. Jaha. Oh. Så jag vet inte om de kanske har... Vad är klockan i spelet? 19. Ja, det ska vara en minut kvar. Men om man måste samla så många... Ja, jag har i och för sig 60 stycken. Jag måste kolla om jag har i min väska. Eller i min garderob samtidigt. Men jag tror det inte var... Nu försvann Sean. Ja. Strutt samma. Så då är det väl 20 över. Uppdragen bara. Vad håller vi på med? Men jag ringer hem. Yes. Jag har mitt hemstall i Fort Pinta. Jag bor i Morland, så jag... Okej, så... Nu ska Hur många hemstall har du kvar nu? Ett. Det är vingården. Oj! Mm. Vad höll vi på med? Regnbågsfragment hittat. Ska vi lämna det? Vi skulle leta efter det där lilla, lilla molnet med. Ja, det var det vi skulle göra innan vi blev... Vi blev lite distraherade. Nu kollar jag i för sig inte min garderob. Vi kollar det sen. För jag tror att jag borde ha sommarpoletter kvar också om de inte har bytt. Här är det lilla molnet. Nej, men var är du då? Jag är... Ja, men där, där är det fint att ta bilder. Det är en massa blommor här. Ja, jag kommer. Jag vet vad du menar. där. Oj, Oskar. Alltså det här vädret vill jag ha IRL just nu. Ja. Det behöver regna mycket. Okej. Okay. Jag får inte klicka på lilla molnet. Hallå? Jag får inte klicka på det. Kan du klicka på det? Ja. Men vad är det här då? Så. Nej, den gråter. Oh. Vem är du? Bryr dig inte om mig. Jag är bara ledsen för att jag tappat bort mina vänner. Nej, men stackarn. De måste vara här någonstans, men jag kan inte få tillbaka dem till månriket. Kan du hjälpa mig? Ja. Nu får vi ju poletter. Ja, alltså frågan är, räknar de det här som... Att det ska ingå i typ sommarfestivalen, typ tillsammans med typ midsommar eller vad man ska säga. Nu skulle det inte vara någon midsommarfirande på samma sätt. Nej. Men det känns ju inte riktigt som att de har så här dragit igång någon festival, så jag... Jag fick inte gå hit. Oj, nej, inte jag heller. Men vad skulle vi göra då? Jag bara sprang. Vi ska hitta små kompisar. Jag har hittat en liten kompis som heter Hailey Green River. Här har vi ett läskligt moln. Ja, kommer. 4. Okej. Okay. Nej, hallå, du snor molnen eller? Va, nej.
Jag såg hur du sprang dit och sen följde målen efter dig. Ja, men det är mina kompisar. Tänk vad skönt att ha sitt eget privata regnmål som flög efter den och bara regnade. Wow. Alltså det behövs så mycket regn. Mm. Var är de andra? Där är ett litet moln också. Tre har jag. Hur många har du? Har du hittat alla? Fyra. Var hittade du det sista? Neråt kämpet typ. Där. Det var bakom sten. Bakom stenen. Du, det här var kanske inte så bra. Jo, men det är deras portal så de kommer hem. Okej. Okay. De står här på rad. Oh, geit. Alla målen är tillbaka. Jag kastade in dem i portalen. Här, och hem. Ja. Åh, ett regnbågsfragment. Tack för att du guidat alla mina vänner tillbaka till molnriket. Ja. Hur många färger har vi kvar? Vi har hittat tre, va? Jag tänker vi lämnar in de här och så ser vi lite vad som sker, ja. Kanske. För det kan ju vara att Mika har hittat ett medan vi har varit här och härjat. Så kan det vara. Ja, jag vill flyga till molnriket. Nu flyger vi! Oj, här var det inte så färgglatt. Nej. Du hittade ett regnbågsfragment. Ja! Det är blåsigt här uppe bland molnen. Ja. Du hittade ett regnbågsfragment igen! Ja! Nu hoppas du på att hon har hittat den sista nu så vi slipper leta. Ja, men lite så. Jag vill bara titta på hästen och utrustningen och allt också. Nej. Oj, men... Nu har inte jag några tillgängliga. Inte jag heller. Vi kan läsa hennes bok här, tror jag. Nej, jag kan inte läsa allt det där högt. Det var jättemycket. Men ska vi leta här eller ska vi... Vi har ju inte direkt letat nere på Jorvik. Alltså vi har väl inte kört... Nej, det har vi inte. Den här tävlingen som... Alla tycker är fantastisk. För jag tänker, där borde vi kanske få ett regnbågsfragment. Frymain. Kanske. Oj, här var ett moln. Ja, en liten moln. Har du någonsin tävlat ovanpå en regnbåge, unga vän. Jag skulle säga att det är ganska spännande upplevelse. Men på sistone har någon lämnat gyllene hästskor på regnbågsbanan. Vi skickar ut ryttare för att plocka upp dem, men nästa dag är de där igen. Om du är redo för utmaningen och ställer upp i det mäktiga regnbågsracet så håll utkik efter de där hästskorna också. Okej. Okay. Ja, nu får vi ju på lättare. Så jag antar att vi kommer börja samla dem nu då. Ja. Starta. Starta resultattävling, antar jag. Ja. Vi skulle ha varit i grupp. Åh nej, nu missar jag dem. Ja, det är tur att det är till varv. Nej, hallå? Min häst vill glida ner. Åh, vingarna. Ja, de är inte så rosa dock. Nej. Men de var ändå fina. Ja. Nej, hallå? Oj, nu. Alltså, nej, vi kan hålla. Inte satsa på att ta allt på tillbakavägen. Vi får försöka en gång till. Vänta nu. Åh, där var en. Jag är så dålig på det här. Alltså. Jag är inte en av dem som tycker att det här är jättekul. Jag hatar det inte, men det är inte någonting jag längtar efter att det ska komma. Liksom, eller så. Alltså just den här tärningen. Nej. Vi åkte ner. Vi halt här. Nu glider vi. Nej. Vi måste ta oss på ovankanten.
Jag känner att jag har lite så här. I WoW med Dragon Riding nu. Mm. Så är ju. Vad ska man säga? Tornados bra. Ja. Här är tornados dåligt. Så jag känner att jag rider in i dem. Ja, man tänker att man ska få en extra boost liksom. Ja, och sen så bara, jag kommer ingenstans. Jag skulle inte vilja göra det här på mobilen. Åh gud, nej. Jag känner att jag hade varit så arg. Whoop! Utskickade för katten! Kan vi gå här på sidan? Putta inte ut mig snälla. Det är just det att den är så väldigt, väldigt lång också. Mm. Nu har jag sprungit klart mitt första varv. Jag har 57 av 70 hästskor. Jag har ju missat massor. Där var några. De tar vi. Och vi flyger igen. Här är inga hästskor att fånga. Tror jag inte. Jag tror jag har tagit den där. Som att du ser vad jag gör, men... Ja, jag fick ett... vi fick ett regnbågsfragment av det här. Ja, skönt. Då är vi färdiga sen med dem, antar jag. Eller? Jag tror det. Vet inte. Alltså, jag ska bara hitta de sista hästskorna. Jag har 59 av 70. Oj, Bibi springer jättefort. Alltså, det är den där små bena. Alltså det känns typ som att jag har missat en del av banan, eller? Ja, där var de. Oh! Nej! Nej, jag missade en hästskor. Nej. Åh, jag kommer inte komma runt där igen. Kan jag hoppa ner och gå tillbaka? Ja, det gick. Tror jag. Jag vet inte. Nej! Hallå? Nu har jag alla. Nu ska jag bara gå i mål. Ja. Oh. Jag får inte gå i mål, Olivia. Yay! Får du inte gå i mål? Det tog mig 5,5 minuter. Jag skulle faktiskt inte säga att det var mitt fel. För att jag åkte rakt igenom ett mål typ 7 gånger, tror jag. Ja. Ja, regnbågsfragment. Jag vill inte lämna in till lille molnet. Ja. Jag gillar liksom tävlingen, men det är just det där när det blir buggigt. Ja. Och man bara åker rakt igenom molnen när det inte är något som tar emot, liksom. Har Nej. Du någonsin tävlat ovanpå en å? Det är ju du igen. Förlåt, jag har huvudet uppe bland molnen. Så du har slutfört tävlingen, plockat upp alla hästskor. Hoppas de inte är där igen imorgon. Det lär de vara. Det lär de vara. Men jag tror att det är det sista fragmentet, eller? Jag vet inte, vi får se. Jag tänker Mika kanske har plockat fram något också åt oss. Ja, hon när får vi... faktiskt hjälpa till lite. Hon bara står där. Oj, nu kan man ju typ se hur hästarna ser ja, ut. På ett ungefär i alla fall. Jag har hittat ett regnbågsfragment. Oh, nej, det är en kvar som saknas. Och nej, du hittar inget åt oss där, nej. Men du, du tryckte på den här boken, va? Vid Mika, ja. Precis. Ja. Rid upp här ovanför och tryck på din bok här på ett bord. Ja. För jag red upp och tryckte på den innan och nu tryckte jag på den vid henne och då fick jag upp ett uppdrag. Oh. Vägen till Asklandet är blockerad. Tror du de någonsin kommer göra något med Asklandet? Nej. Jag tror inte det heller faktiskt. Det känns typ som det var en av de här idéerna de hade förr som de bara skrotade och bara låter ligga kvar i spelet nu. Mm. Alltså, men visst har du också ett uppdrag nu? Ja. Ah, nice. Mikas resedagböcker vecka 1. Tack för att du läser den här takten. Har jag snart tillräckligt mycket material för att göra en hel bok. Okej. Okay. Tänk dig Mikas funderingar som fyller hyllorna på Lila Ponyn och Purple Pony heter det.
Och Silverglades bibliotek, jag kan väl få drömma. Jag har regnbågsfragment. Här har du, Mika. Blå. Ja. Wow. Åh. Oh, vad prittig allt blev helt plötsligt. Ska vi se. Du lyckades. Ja. Tack vare dig kan vi leva i våra glada kan vi leva våra glada färgsprakande liv igen. Yay. Underbart, färgerna har återställts. Färgerna är tillbaka, men något känns ändå fel. Jag kan inte riktigt sätta fingret på vad det är. Jag kan utforska lite upp någon månen, sen återkommer jag till dig. Okej. Önskar mig lycka till där ute. Jag hoppas att jag inte stöter på något hemskt. Kom tillbaka till mig senare. Okej. Jag gick upp i level! Och grattis! Jag vet inte när det hände, men jag antar att det var i texten. Jag gick upp i level! Ja. Utan XP-buggar. Ja, men nu kan vi titta på hästarna och sakerna. Men alltså, det var likadant när jag gick upp i level på Bow. För hon är ju låg level, så hon går ju upp alltså, oftare eller så. Mm. Det kom inget ljud eller någonting. Det stod bara så att du gick upp i level. Jag tycker det var jättetråkigt. Ja. Jag saknar ändå ljudet. Eller ja, men de gamla ljudeffekterna. Vad vill vi titta på först? Vill du titta på hästarna eller? Ja. Men alltså, den här är ju söt. Jag gillar inte riktigt att den är blind dock. Jag förstår inte riktigt grejen med att göra blinda hästar. Den var söt i sin magiska form. Vad har du för färg på ögonen? Öppna ögonen. Ja, blå. Blå. Men det var ändå gulligt på den. Ja. Den var jättesöt när den inte var magisk. Det var den. Jag känner gångarterna behöver vi kanske inte titta på, för de är ju likadana som appalosorna. Här står det jättemycket om hästen. Så om någon jättegärna vill läsa det här, så får man faktiskt pausa och läsa. För det här är verkligen, ja. Ska jag köpa Prisma? Kan jag döpa hästen till Prisma? Är det, går det? Swampat var mitt föreslag. Pris. Finns det inget? Då kommer jag att skrapera. Nej. Det hade ju varit lite kul om hon kunde heta Prisma. Vad ska jag döpa hästen till, Olivia? Hjälp! Oj. Jag funderar på att döpa det till Weather. Oj. Swamp. Eller är det jättekonstigt? Weather. Nej. Eller kan jag döpa Har du någon häst som heter Rainbow? Ja, det har jag. Men jag har ingen häst som heter Sky. Jag köpte ju bland molnen. Jag tänker att det här är en evig häst eftersom hon är magisk. Och jag sa hon om henne, så jag antar att det är hon nu. Ja. Ditt stå. Jag köper Sky. Ofta inte hade en häst som heter Sky. Köp. Ja. Oj, nu är hon magisk. Alltså jag gillar färgen, den är gullig eller så. Det är bara, jag förstår inte riktigt varför den ska vara blind. Nej. Eller vad den nu är. Jag skickar henne till stallet. Vi får titta på dem sen om jag kommer ihåg det. Jag har köpt en häst. Ja, det har du. Men jag vill ha den här. Alltså jag gillar den här. Det här är nog min favoritfärg av dem när de är icke-magiska, tror jag. Den bruna. Ja. Men jag hade ju velat kunna ändra svansen. För alltså helt ärligt, det enda jag kan tänka på är en häst som har stått och kliat sin svans så mycket att den har väldigt lång svansrot. Eller är det bara jag? Den går ju typ ner till hasen. Nästan. Alltså det är det enda jag kan tänka på. En häst som har stått och kliat sig så att allt hår liksom har försvunnit. Men den är väldigt söt framifrån. Jag vill ha den här också, Olivia. Ja. Jag tyckte bäst om den när den inte var bak. Fast jag gillar det här, alltså mönstret på den. Vad ska den här heta? Den är också evig. Är det ett sto eller en vallack eller en hingst? Vad säger du? Du är medköpare. Medköpare. Ja. Har du en häst som heter Violet? Jag vet
tänkte jag ska kolla. Nej. Då blir det det. Ja. Det känner jag väl rätt spontant. Lite... Ja. Vad söt. Alltså jag önskar verkligen att man kunde ändra manen på de magiska hästarna. I alla fall där de har sin icke-magiska form. Ja. För det hade liksom gjort att jag tyckte om vissa väldigt mycket mer. Jag har köpt hästar, Olivia. Jag måste köpa deras husdjur. Stratus och Cirrus. Stratus älskar färgglada och vackra saker. Hans lila fjädrar är täckta i fina virvlande pastellfärger och han syns oftast precis efter att en regnbåge har bleknat bort. Cirrus älskar färgglada och vackra saker. Hennes vita fjädrar är täckta av en regnbågsskimrande glans och hon syns oftast precis innan en regnbåge visar sig. Jag köper dem. Jag köpte. Ja, jag är ju inte förvånad. Varför suckar du åt mig? Vad oar du om? Saden. Jag tycker den var jättefin. I Jippie Hippie Västersaden. Molnrikets palettbutik. Oj, det var väldigt så här psykedeliskt här. Men benskinnen var ju gulliga. Och på salen. Och hatten tyckte jag om. Just det, Pico är fortfarande på mitt huvud. Och bootsen. Handskarna var väl kanske inte riktigt min stil. Shortsen var också ganska fina. Tröjan. Så shortsen var söta, men det är så här. Men alltså jag tänker att de kommer byta ut våra karaktärer snart. De ser bättre ut på dem typ. Ja, nej alltså det är inte hur shortsen sitter utan det är mer det här att jag använder typ aldrig shorts för det heller. Känns inte rätt att ha när man sitter i sadel. Nej. Älskade glasögonen. Jag tycker det var jättefina grejer ändå. Ja. Jag blev kär i den där shoppen på tröjan som är där. Den lila rosa. Ja. Den var fin. Men kan jag få vrida? Tack. Den är jättefin. Alltså allt där var ju fint. Ja. Sen är det väl lite saker man kan få tag i som har funnits föregående år. Ja. Vad är det där? Ska det vara en fjäder som hänger längst bak på kabraket? Eller vad ska det vara för något? Ja, det var det. Jag såg den inte på långt håll. På regnbågsrodeo och kabraket. Ja. Vad fin den var. Och så ett skägg. Det är när man vill vara en diskotomte. Ja. Hedda måste ha. Ja, men det här är ju som tidigare år. Vissa grejer köpte jag faktiskt inte för jag tänkte att jag kommer inte använda det. Det hade ju varit kul om de hade lagt till boots nu. Ja. Regnbågsboots. Har vi tittat på allting som är här? Jag har ju köpt 2 nya hästar. Whoops. Det var Hedda och Olivia. Jag tror jag har tittat på allt. Alltså har du testat av dig hjälmen när du har Pico på huvudet? Nej, han har gått iväg. Han syns inte för mig. Testa tryck här igen kanske, för han är på mig hela tiden. Alltså han sitter ju här på tunnan. Jag antar att man kan ta honom och lämna honom. Han var... Jag såg honom innan jag tittade på hattarna. Nej, han syns inte för mig. Han ska vara på mitt huvud men han syns inte. För han syntes när jag höll på att kolla på hattarna innan. Ja, jag stod samma. Jag tänkte gå och kolla om jag har några poletter och sånt kvar sedan tidigare år. Och så tänkte jag titta på mina nya hästar om du får följa med. Mm. Regnbågen är uppe igen. Men jag tänkte jag ska kolla om jag har regnbågsguld och poletter. Och sen så tänkte jag att vi kan försöka skynda oss till regnbågen. Mm. Ja, i och för sig, klockan är 43. Den är inte alls uppe länge till. Nej. Nej, vi kommer inte hinna, tror jag. Typiskt, vi får kolla senare. Vill du att jag ska bjuda in dig i stallet och titta på hästen eller vill du titta på dem utanför stallet? Jag hoppade in i mitt stall av ren bana, men jag går ut. Jag har 97 sommarpoletter kvar sedan innan. Jag har 10 regnbågsguld. Jag trodde jag hade mer. Vilken besvikelse.
Så, nu kan du bjuda in mig. Vänta, jag har ett ögonblick med Bibi här. Hon svarar jättebra på alla mina kommandon. Jag ger henne en liten klapp. Vänta, klappa. Asså, klappa histis. Var är du då? Jag har bjudit in dig. Du får stanna här, Bibi. Kommer du eller? Jag är ju här. Nej. Det är jag ju visste. Hej, Sky. Alltså, ögonen är coola, men jag önskar de hade gjort dem lite mer typ lite djupare. För det blir lite typ fiskögoneffekt på hästarna, tycker jag. Titta. Åh. Hej, Sky. Jag letar efter 72 stycken sommarpoletter. Hade jag. Nice. Men... hade jag ens någon regnbågsskuld? Det tror jag inte. Jag gillar verkligen den här hästen när den inte är magisk. Ser ut som en vanlig häst bara. Alltså helt... ja. Jag hade 4 regnbågsskuld. Det var bra jobbat. Ja, jag hade ju 10 så att... men det var ju det när de började byta grejer liksom. Så att man inte kunde använda samma år efter år. Då kändes det så dumt att sitta och farma saker. Här är min första häst. Här är Violet. Älskar den här bruna färgen. Ja, alltså färgen är jättefin. Men det är just det att jag har så svårt för den där modellen. Jag har svårt för den här svansen. Så att den här hästen kommer bli fotad framifrån, tror jag. Ja. Jag vet inte om det ska påminna om någon typ lejon. Eller någon sån här grip typ, kanske. Ja. Men jag tycker bara det ser ut som att hästen har stått och kliat rumpan mot någonting. Ja, eller haft en hagkompis som har tuggat på svansen. Ja. Så. Nej. Men söt. Jag gillar den i alla fall. Ja, det är huvudsaken du gillar den. Men för jag får inte den. Komma ut. Ja, nu tog jag med mig Violet också. Men regnbågen kommer ju försvinna innan vi hinner dit. Så vi får titta ja, och på jag ser inte dig längre ja, heller. Jag går ut ur hemstallet nu. Men jag tror vi har tittat på det mesta som var nytt eller så ändå. Eller tror vi har missat något? Oj, jag har så här regnljud. Åh, vad fint! Det är regnbågar vid stallet här. Vi får pinta en på varje sida. Åh. Vill du säga jag gör på avstånd eller vill du komma till fort pinta? Det känns på ett sätt fel att säga jag gör på avstånd. Du kan ju inte vinka då. Nej. Det är väldigt regnigt här. Nu ska vi se. Vi väntar på Olivia. Var är du någonstans? Ja men lugn. Det tog lite tid med transporten. Du var i Morla, du hade redan tagit. Ja. Jag studsade lite hejvilt. Jaha. Nu jag tycker jag att du lugnar ner dig. Så. Men sådär, jag tror vi har tittat på allting. Det var väldigt mycket och samtidigt väldigt mycket som var från tidigare år också. Liksom ja. Så här. Men jag tycker det var en rolig uppdatering ändå. Ja, det är en del att göra nu. Mm. Har man ju saker att göra när man inloggar eller ja, vad man måste säga. Ja, samla grejer och så, det tycker jag. Ja. Men tack Olivia för att du var med. Tack för att jag fick vara med. Tack för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas du får en jättebra dag. Hej då! Adjö!